Och nu ska vi prata läkemedel mot cancer med Oncopeptides och CFO Henrik Bergentoft. Varsågod, så återkommer jag med en fråga sen. Tack så mycket. Vi börjar med en film. En fin film tycker vi och ni som investerar med en ESG-agenda eller kanske bara investerar med hjärtat så ta med att Oncopeptides. Vi förlänger livet med människor, eller för människor som har en obotlig eh, cancersjukdom. Stark drivkraft för mig eh, personligen och för de allra flesta som jobbar på Oncopeptides. Eh, som sagt, Henrik Bergentoft är jag, CFO på Oncopeptides. Jätteroligt att få vara här ikväll och berätta om vårt företag. tänkte jag göra genom att ta igenom den här agendan. Lite kort om Oncopeptides och var vi kommer ifrån. Varför vi tycker att det här är ett bra investeringscase. Vad är det vi egentligen vi gör? Vi botar sjukdomen, eller vi, botar inte, vi behandlar sjukdomen multipel myelom med vår produkt Pepaksti som har förstås en stor potential och vi kommer att prata lite grann om hur vi kommersialiserar den här produkten och också vad det finns för värdeskapande i ett eh, nästa steg. Så Oncopeptides det är ett biotechbolag inriktat på forskning och utveckling och kommersialisering av eh, terapier eller läkemedel för svårbehandlade cancersjukdomar. Eh, bolaget Grundades 2000 och är noterad på Nasdaq sedan 2017 Det är cirka 85 anställda där ett stort gäng finns på huvudkontoret som ligger två kvarter härifrån. Vi har en forskningsenhet i Solna och vi har lokal närvaro i Tyskland, Nederländerna, Spanien och Italien. Vi finns också representerade i Grekland genom ett partnerskap med ett bolag som heter Ariti och vi har nyligen ingått ett partnerskap med en aktör som heter Vector Pharma som täcker den så kallade MENA-regionen. Vi har ett fullt godkännande för preparatet Pepaxdi i Europa sedan 2022. Om vi nu ska kondensera ner det här och gå liksom rakt på caset på en gång så har vi försökt sammanfatta varför vi tycker Oncopeptides är ett bra investeringscase. Myelom, det är en obotlig sjukdom med en växande marknad. Marknaden för Pepaxdi, som är vårt preparat, uppskattas till cirka 1,5 miljard årligen för den europeiska försäljningen. Pepaxdi är fullt godkänt i Europa för försäljning. Och där tror jag man kan göra en liten konstpaus och reflektera lite grann. Det är otroligt få bolag som tar sig igenom kliniska studier och får ett godkänt preparat. Så Redan här är Oncopeptides ett ganska unikt bolag. Lanseringen av Pepax i Europa är i full sving. Vi har försäljning i Tyskland, Österrike, Grekland och nu senast Spanien med god framfart i andra europeiska länder. Vi har en lönsam affärsmodell som jag kommer att berätta lite mer om senare. Med vår senast nu genomförda emission så har vi en fullt ut finansierad verksamhet som ska ta oss till lönsamhet under slutet av 2026 vilket innebär en omsättning på cirka 400 miljoner kronor. Så det här är investerings och varför vi tycker att det här är någonting spännande att titta vidare på. Så var är vi just nu då? Ja, vi har precis eh, presenterat eh, första kvartalet där det är förstås försäljningen som den mest intressanta siffran. 5 miljoner omsatte vi i kvartal eh, Det kan man ju tycka, det är inga pengar alls och det är det ju inte. Men vi eh, vill se det på på det sättet att vi har fantastiskt mycket av den här potentialen om en och en halv miljard framför oss. Så jättespännande tycker vi. Och Ett delmål på den resan är ju att nå cirka 400 miljoner i omsättning under 2026 vilket också innebär att vi blir kassaflödespositiva och har ett break-even resultat. Som jag sa så är finansieringen säkerställd för att ta oss dit. I maj månad så färdigställdes den företrädesemission som vi gjorde där vi tog in 314 miljoner kronor före relaterade emissionskostnader. Ska jag säga. Vi adresserar ju sjukdomen multipelt myelom i senare behandlingslinjer och där har Pepax det en helt unik position som jag ska berätta lite mer om senare. Eh, vi har god framfart i vår kommersialisering i, i Europa och där vi nu senast kunde berätta om att vi nu har market access, det vill säga att vi har börjat sälja i, i Spanien. Och dit har vi kommit på rekordtid. På bara några få månader har vi lyckats förhandla ett pris. Jämfört med våra konkurrenter så tog det snarare två år för att komma dit vi nu är idag. Så vi vill ju tro att det betyder att eh, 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 det här är ett väldigt uppskattat läkemedel som man vill ha. Och sist men inte minst så har vi också fått en förlängning av våra patent, vilket betyder att Pepaxi har marknadsexklusivitet i Europa ända till 2037. Så 2024 det är ju ett år där vi ser framför oss att försäljningen verkligen kommer att accelerera. Och om vi fäster blicken lite grann i mitten på den här sliden så ser vi att 2022 omsatte vi ja, inte mer än drygt en, en, en halv miljard. 2023 11 miljoner. Och vi har våra sträckade linjer mot 2026, 400 miljoner. så att det är ju en väldigt rejäl tillväxtresa som vi precis har inlett som vi tror stenhårt på. Och till höger i rutan så är det ett antal så att säga, datapunkter som gör att vi, vi känner oss eh, väldigt konfidenta att vi kommer att nå dit. Vi har i Tyskland under 2023 förhandlat till oss att ja, man kallar det för innovativ prissättning. På ren svenska kan man säga att det är ett bra pris vi har fått där, väldigt bra pris. Vi har ett Tysk team på plats sedan ett tag tillbaka som täcker eh, hela eh, regionen. Eh, vi får väldigt positiv eh, eh, återkoppling från Läkarna som använder preparatet, mycket positiva kliniska erfarenheter. Vad det betyder på ren svenska, är att det fungerar. Patienterna lever längre och mår ganska bra när de får den här behandlingen. För att boosta försäljningen i Tyskland ytterligare så har vi inlett en så kallad Real World-studie som också ska ytterligare förstärka den här försäljningen. Och vi ser framför oss att Spanien redan under det halva halvåret kommer att väsentligt bidra till försäljningssiffrorna under 2024. Och sen så har vi ytterligare möjligheter utanför Europa med det nyligen ingångna avtalet med parten Vector Pharma i Mellanöstern och i Nordafrika. Men om vi ska zooma ut lite grann, om jag pratar, men vad är det vi gör egentligen? Jo, Sjukdomen multipelt myelom är en cancerform som är obotlig, det vill säga får man den så dör man förr eller senare. Multipelt myelom är en typ av blodcancer. Det finns tre typer, typer av blodcancer, leukemi eller cancer i lymfan eller cancer i benmärgen och det är den som heter multipelt myelom och det är alltså den sjukdomen som vi behandlar med vårt preparat. Personerna som är på, eh, på bild här, det är så kallade Key Opinion Leaders som är jätteviktiga att ha med sig i en kommersialisering. Det vill säga, att det är de läkare i olika territorier som är experterna på just behandling av multipelt myelom. Och många av de här experterna tycker att Pepaxti är ett väldigt, väldigt bra preparat. Så det här är en nyckel i att vi ser framför oss att vi kommer att ha en lyckosam kommersialisering av Pepaxti. Och nu har jag nämnt Pepaxti några gånger. Pepaxti är ju namnet på det preparatet som Oncopeptides har utvecklat och nu kommersialiseras. Och vad är det då? Jo, cancer kan, som jag är säker på att ni vet, kan ju behandlas på lite olika sätt. Man kan få strålning eller i vissa fall så kan man ju, så att säga, operera bort en tumör eller så kan man få någon form av preparat, medicin. Det är den kategorin som Pepaxti finner sig. Det här är någonting som man tar intravenöst det är en alkulator eller kanske mer känd benämning cytostatika eller ännu mer känd cellgift. Det var det och Det är ett preparat eller en behandlingsmetod som har funnits i många, många, många år. Det har dock inte hänt så mycket på den fronten förrän Oncopeptides med sin molekylplattform har så att säga gjort en cytostatika som är långt mer effektiv än traditionell cytostatika. Ja, men vad betyder det då? Men jag tror att ni alla säkert har någon form av koppling till cancer för så är det, det är så, så vanligt. Och cellgifter är en vanlig behandling. Det är väldigt effektivt. Det är gift man sprutar in i kroppen som tar död på cancercellerna på ett väldigt effektivt sätt men samtidigt tar också död på friska celler vilket gör att patienter oftast mår väldigt dåligt när man får cellgiftsbehandling. Effektiviteten i Pepax, innebär den är att preparatet tillser att man tar död på många, många fler cancerceller och många färre friska celler, vilket gör att patientens liv förlängs och man har relativt få biverkningar, det vill säga att man får en god livskvalitet medan man tar det här preparatet. <hör> det är väldigt enkelt att behandla med det här preparatet och görs på ett väldigt säkert och okomplicerat sätt så att en patient som är på den här behandlingen eh, störs väldigt lite om man får uttrycka sig så i sin vardag med hjälp av den här behandlingen. Multipel myelom och pepaxti är vårt sätt att förlänga livet för patienter med en obotlig sjukdom och under väldigt drägliga levnadsförhållanden. Äh, Pepaxdi har en unik position i det här behandlingslandskapet av multipelt myelom som man ska försöka förklara med äh, den här sliden. <hör> <hör> Förlåt mig. Äh, när man behandlar eh, olika typer av cancerformer så gör man det i olika linjer som det kallas. Första, andra, tredje linjen och fjärde linjen och därefter. Och det här representerar ju olika stadier av vad man är i sjukdomsfasen. När man först får diagnosen är man i första linjen och sen andra och tredje linjen. I de här tidigare linjerna så händer det väldigt mycket. Det är många, många läkemedel som introduceras här. Det är ganska logiskt att de flesta läkemedelsbolagen är fokuserade på de tidigare linjerna för att det är där det finns fäst patienter eftersom patienterna dör av successivt. De preparaten som har kommit in i tidigare linjer på hyggligt senare tid lite olika, men primärt är det så, vad man kallar för immunterapibehandlingar. Det vill säga, det är sådant som eh, preparat som ser till att stimulera kroppens egna immunförsvar och på så sätt eh, hålla en sjukdom i, i schack. Det där är väldigt effektivt men det finns en begränsning och begränsningen består i vårt eget immunförsvar. Det orkar helt enkelt inte gå på hög varv för länge. Så att i fjärde linjen och bortom så ser man att de här preparaten inte fungerar längre. och Det ska också de här pilarna tillbaka representera. Det vill säga att de här preparaten de rör sig tillbaka till tidigare linjer där de fungerar. Vilket gör att i fjärde linjen och senare finns det inte speciellt många behandlingsalternativ som fungerar. Utan där vill vi hävda att tepax är det absolut bästa behandlingsalternativet. Och för oss, vi välkomnar preparat i tidigare linjer för det rent krast gör ju det att fler och fler patienter överlever till fjärde linjen där vi finns med vår behandling, Pepaxti. Hur ser vårt potential ut då? Jo, men vår, vår huvudsakliga potential det är att sälja Pepaxti i Europa och vi uppskattar den årliga potentialen till cirka en och halv miljard svenska kronor. Men utanför det så finns det förstås alla möjligheter att sälja Peppaksti i resten av världen där vi har långtgående förhandlingar med aktörer i Japan, Kina och Sydkorea för att licensiera ut försäljningen av pepaxti. Och sen i nästa lager så i Solna har vi också ett antal andra mycket spännande forskningsprojekt som också kan leda till ytterligare värde. Så nu är det peppax det, det handlar om, men bortom det finns det mycket spännande i Oncopeptides också. Så den här potentialen, för att det ska bli någonting måste vi förstås liksom göra en kommersialisering för att det ska bli kronor och ören. Eh, Europa är fokuset. Vi har delat in Europa i eh, olika faser som består av olika länder. Fas 1, 2, 3 och 4. Fas 1, där är vi redan i full sving och, säl och säljer. Tyskland, Österrike, Schweiz, eh, eh, Grekland. Vi är, eh, eh, håller på i fas 2, där vi som i Spanien är redan klara och har börjat eh, sälja och kommit långt väg i de andra faserna. Eh, Marknadspotentialen om 1,5 miljard, ungefär 55 procent av den finns i fas 1 och fas 2 där vi alltså har kommit långt i vår kommersialiseringsprocess. Då. Så att om man översätter det någonstans då, 750 miljoner ska det finnas att hämta i årlig omsättning och vi behövde de här 400 för att bli så att säga lönsamma. Tittar vi lite mer detaljerat på de här eh, olika market access-processerna eh, i de olika länderna så eh, är det som så att man behöver förhandla med varje enskilt land. Eh, det kan vara mer eller mindre omständliga processer, de tar olika lång tid och det är inte vi som bestämmer tidsramarna alltid. Men som synes här längst ut till höger så har vi Tyskland, Grekland, och Österrike där vi har gått hela vägen i mål. Spanien eh, har vi precis gått i mål och kommer att börja sälja. Nederländerna, Irland, Norge och Italien så är vi i full diskussion med myndigheterna och vi har också kommit igång i Sverige och Frankrike. Så det här ska här bekräfta det jag precis sa på tidigare sliden att fas 1 och fas 2 är vi på god väg vad gäller att eh, påbörja försäljning i de här länderna. Vi tycker att vi har en attraktiv affärsmodell som ska ge möjlighet till en hög lönsamhet över tid. Varför det då? Jo, vi har en organisation som är helt fokuserad på kommersialiseringen i Europa och också byggd därefter. Vi ser till att koncentrera så mycket vi bara kan av alla tänkbara funktioner till Stockholmsverksamheten för att det ska bli en kostnadseffektiv och effektiv organisation i hur man driver det. Ute i länderna så har vi bara precis det vi behöver för att driva den kommersiella affären. Pepax har ju tagit nästan 20 år att utveckla. Naturligtvis otroligt stora utvecklingskostnader för att komma dit. Men när preparatet väl är klart så kostar det nästan ingenting att tillverka. Så Vår kostnadssåld vara är väldigt låg. Så att Nu när vi är uppe och säljer så kommer vi ligga på bruttomarginaler någonstans kring 95 procent. Så vi är inte fullt ut mjukvara, skalbart, men inte så långt ifrån att vara ett skalbart bolag. Tillbaka till, de här, till kostnadsnivån och pratade ju om att vi vill se till att ha så lite kostnader som möjligt lokalt. Men det är också så att vi behöver inte jättemycket resurser lokalt. Om vi tar Nederländerna som exempel, vi säljer just nu en produkt. Nederländerna har en ganska koncentrerad läkemedelsapparat. Det räcker med två stycken anställda för oss i Nederländerna för att driva den affären. Så allt sammantaget gör att vi kommer att ha väldigt höga lönsamhetsnivåer på landsnivå och ebitda-nivåer någonstans över 50 procent när vi når peak year sales. Jag skulle säga att förstås kommer overhead-kostnaderna till så det här kommer inte vara den totala lönsamhetsnivån men underliggande är det en väldigt lönsam affärsmodell. Men eh, så Europa, Pepaksti, det, det är vårt fokus men det finns också nästa steg. Jag berörde det kort. Det finns en geografisk expansion. Det gröna visar egentligen Europa där kommersialisering eh, pågår nu. Eh, genom partnerskap så finns det ju tillgängligt i Mellanöstern, Nordafrika och sen har vi partnerskapsdiskussioner i stora delar av, av Asien och i Sydamerika. Ute i Sona på labbet så händer det väldigt mycket spännande saker i vår prekliniska forskning där vi eh, kort sammanfattat har två stycken plattformar vi jobbar med. PDC-plattformen som Pepaxdi kommer ifrån, det finns alla möjligheter att utvinna nya preparat därifrån. Och sen har vi en, en Spike-plattform som vi kallar för som en helt annan typ av plattform där man kan utveckla olika typer av immunterapidroger. Så här finns det naturligtvis massa stoff till en spännande framtid för Oncopeptides bortom Så att Jag tror jag bara rundar av att repetera det investeringscaset. Multipelt myelom det är obotligt och det har en årlig potential på 1,5 miljard. Pepaxdi är godkänt och det finns mycket få alternativ i sena linjer. Vi är i full sving med våran lansering. Vi har en lönsam affärsmodell och vi har pengar på banken för att fullfölja våra planer. Tack så mycket för det. Henrik. Om vi tar vid, du berättade att ni har ju preklinisk forskning som pågår mm. för fullt. När tror du att vi kommer få se någon ny kandidat därifrån? Är det i år eller nästa år? Eller? Jag skulle säga att i, i år kommer vi att se det där. Det, det är inte helt lätt att förutspå så att säga, olika typer av forskningsprojekt. Och vi, hade också, vi blev lite drabbade av den incidenten som var på Karolinska med deras så att säga, frysar som eh, eh, gick i stöpet. Så att säga, liksom. Men i år räknar vi med att vi kommer att kunna berätta om det. Mm. Och Jag kan tänka mig att det pågår vilda diskussioner kring vilken indikation ni ska arbeta i, för det är inom både solida tumörer och hematologiska. Ja, det är riktigt. B både, allt det där finns på, på, på bordet. Så att, så att, och Det är det som är så spännande, att den här, liksom, de här plattformarna kan användas till så, så mycket. Så, att, så För oss handlar det om att fokusera så att, på, på rätt sak och ta det vidare till nästa steg. Då. Mm. Och Som du var inne på innan, det tar lång tid att utveckla nya läkemedel. Tror ni att ni kommer avancera flera projekt samtidigt så att vi kanske ser två nya projekt inom loppet av ett år? Är, jag tror vi får åter, återkomma till det, men, men ingenting är uteslutet. Så ser jag liksom, just nu handlar det om att singla ut liksom de, de mest så här intressanta kandidaterna och se vad det finns för möjligheter att driva dem de, de framåt. Och det kan ju ske att man gör det i egen regi, men det kan också vara i partnerskap med, med, med andra aktörer, så det är inte alls uteslutet att det kan vara flera. Mm. Och ni har ett lönsamhetsmål eh, att nå lönsamhet 2026. Mm. Är det inräknat då att ni kommer ta projekt vidare själva? Bra fråga. Den lönsamheten är baserad på kommersialiseringen i Europa. Så att, att göra ytterligare så här kliniska studier skulle kräva någon form av partnerskap eller, eller annan finansiering. Och du berättade att ni gick in, in gick i ett samarbete med Vector Pharma. Mm. Och ert preparat är inte godkänt i de regionerna. Mm. Men hur kommer det fungera med försäljning där? Ja. Ja, det, det är vad man kallar för så named patient sales. Att enskilda läkare kan förskriva det här läkemedlet till, till patienter så att säga, på, på egen hand helt enkelt. Liksom. Så Det är på det sättet som man kan bedriva försäljningar i de, de regionerna. Och Det är ju helt parten som driver den här försäljningen så för oss är det ganska så säga, låga insatser för att låsa upp de här marknaderna. Så verkligen så att säga, en, en, ja, grädde på moset om man får uttrycka sig så i vår kommersialiseringsresa. Mm. Så man ska inte hoppas på för mycket försäljningsväg där utan det är Europa som man ska... Ja, jag skulle säga att MENA, Mena är, är en katalysator snarare än liksom den tunga dieselmotorn som ska ta oss hela vägen. Då. Mm. Och I Q1 som du berättade så redovisade ni en försäljning på 5,1 miljoner kronor mm. och det var enligt er i linje med vad ni hade förväntat er. Mm. Och Jag tror det är svårt för marknaden att veta vad man ska förvänta sig. Tror ni att ni kommer guida marknaden framåt? <kör> Ja, säga, vi, vi, vi tycker att vi försöker närma oss en guidning när vi så att säga, pratar om att ja, men 2026 då ska vara en omsättning ungefär på 400 miljoner. Vi står nu på 5 miljoner och vi ser framför oss att vi, ja, vi ska accelerera under, under 2024. Men vi tycker att vi är alldeles för... Eh, om vi tar tillbaka till de här olika market access processerna med de här olika länderna. Det är ju det som är väldigt svårt att förutse. Nu gick i Spanien mycket fortare än vad vi hade trott. Jag är övertygad om att det kommer att vara något land som tar lite längre tid så att vi äger ju inte riktigt agendan på, på, det, på det sättet. Då. Men i och med att vi startar igång så många länder samtidigt så känner vi oss trygga med att vi kommer att nå det här målet om 4 miljoner 2026. Men, men just nu så känner vi oss inte tillräckligt precisa för att göra en guidning på kortare sikt. Så. Tiden går fort. Tack så mycket Henrik och lycka till framåt! Tack så mycket!